Fru talman! Senaste gången jag stod i talarstolen och debatterade integrationspolitik var det som alla andra gånger före det helt i opposition. Men den här gången är det både som ett samarbetsparti till regeringen men i viss mån också som ett oppositionsparti. Sverige har haft allmänna val och Sverigedemokraternas stöd ökade återigen. Därmed har vi haft möjligheten att dra nya penseldrag i den tidigare destruktiva och misslyckade integrationskartan. En förändring till att gå i en mer Sverigevänlig riktning. Jag vill tacka alla väljare för den möjligheten och det är deras röst jag företräder i den här kammaren. Stora delar av svenska folket har uppenbarligen fått nog av politiker som raserar vårt vackra land, fått nog av dagliga skottlossningar, fått nog av den rödgröna sörja som inte har klarat av sin uppgift att hålla svenskarna trygga. När jag växte upp under 70- och 80-talen så kastade vi inte sten på blåljuspersonal. Vi utsattes inte för gruppvåldtäkter och kvinnor kastades inte ner i ett gruvhål i Bergslagen för att hedra någon Mohammed eller Allah. Det är kvinnofientliga, främmande, uråldriga värderingar som inte hör hemma här. Men vårt västerländska sätt att leva utmanas på allvar av den misslyckade invandring och brist på integration som övriga partier har ägnat sig åt. Det enda parti som inte har ansvar för hur dagens Sverige ser ut är faktiskt mitt eget. Men att stå kvar i den ringhörnan, att detta inte är vårt fel, det leder naturligtvis inte till förändring. Och vi har hela tiden varit ödmjuka inför det faktum att ta vårt ansvar i samarbete med andra partier för att ändra Sveriges färdriktning. Och äntligen är dagen för att även vi har en möjlighet att ta ett rejält ansvar för vårt land här. Jag vill dock vara noga med återigen poängtera att Sverigedemokraterna sitter inte i regeringen. Vi är ett samarbetsparti som förhandlat fram ett avtal som gör att regeringen med vårt stöd kan existera. I övrigt är vi ett oppositionsparti som förmodligen inte kommer att vara överens med regeringen i varje enskild fråga under mandatperioden. Fru talman, med det sagt så vill jag yrka bifall till samarbetspartiernas budget, alltså utskottets förslag till beslut. För tack och lov har regeringen, tillika våra samarbetspartier, accepterat att det är tid till förändring. Svenska folket har sagt sitt. Den 14 oktober 2022 kommer att etsa sig fast i historien. Regeringen var då, tillsammans med Sverigedemokraterna, redo att ta över ansvaret. Jag har full respekt för att regeringspartierna först under föregående mandatperiod verkade inse att den tidigare förda integrationspolitiken var ohållbar. Man har insett haveriet från avbytarbänken under 8 år. Och är nu med vårt stöd redo för förändring. Med Sveriges bästa för ögonen så föddes Tidöavtalet. Och fru talman, nu är det tid att göra Sverige bra igen. Svenska folket har tröttnat på att deras barn inte kan gå till skolan utan att riskera att bli rånade på sin mobiltelefon, sin dator eller sin moped. Eller att vi i Sverige har gått ifrån att vara en av världens bästa skolor till att nu befinna oss i bottenläge i rankningarna. Svenska folket har tröttnat på att våra äldre inte får den omsorg de behöver för att personalen inte behärskar det svenska språket. Eller långa vårdköer där människor hinner dö i väntan på vård. Eller där en sjukvård i världsklass inte längre är verklighet. Detta trots ett högt skattetryck på befolkningen. Svenska folket har tröttnat på en politik som har lett till ett utanförskap som medför att individer aldrig kommer att bidra till vårt samhälle. Vi har bevittnat otaliga integrationsprojekt som kostat oss skattebetalare ofantliga summor, men som har varit helt overksamma. Projekt som har genomförts har konstaterat att efter att man har bott 15 år i Sverige så visar det sig att individen överhuvudtaget inte klarar av ens hjälplig svenska. Man klarar inte av ens hjälplig svenska att göra sig förstådd eller att förstå.
Men tack och lov så har vi Sverigedemokrater redan under föregående mandatperiod lyckats stoppa en hel del huvudlösa bidrag. Och ett av dem är hemutrustningslånen. Detta var alltså ett lån genom CSN som kunde användas till exempel till att köpa möbler. Twisten på det hela, det var bara att individerna sedan inte behövde betala tillbaka det här så kallade lånet. Och för att få en känsla av ungefär vilka belopp det rör sig om så är det i det här fallet cirka 700 miljoner kronor som inte har betalat tillbaka. Utan de här 700 miljoner kronorna har efterskänkts. Individer som semestrar från det hemland de flyttar från förefaller inte längre ha ett skyddsbehov. Det verkar vi vara överens om nu för tiden. Av respekt för Sveriges befolkning så är det viktigt att frågan om utvisning på grund av bristande vandel och frågan om återvändarverksamhet utreds ordentligt. Högre krav måste ställas. Gör din plikt innan du kräver din rätt. Fru talman, Sverigedemokraterna är garanten för att migrationspolitiken i allmänhet och integrationspolitiken i synnerhet förändras på riktigt. Jag är stolt över att våra samarbetspartier nu exempelvis kan se över hur höjda krav för medborgarskap ska utformas. Att fler uppehållstillstånd återkallas. Genom väljarnas stöd och Tidöavtalet har vi kommit en god bit på vägen mot ett tryggare Sverige. Tack för ordet. Tack så mycket. Och på anförandet av Ann-Kristin från Mutterstedt Sverigedemokraterna har replik begärts av Tony Haddou, Vänsterpartiet, Jonny Cato, Centerpartiet, Teresa Carvalho, Socialdemokraterna och Helena Wilhelmsson, Centerpartiet. Replik går först till Tony Haddou, Vänsterpartiet. Varsågod. Fru talman, det viktigaste för integration det är ju tryggheten att få stanna, att få rota sig och bygga sin framtid här i Sverige. Sverigedemokraterna de vill ju inte ha integration, de vill ha deportation. Och metoderna för det är ju minst sagt anmärkningsvärda i en demokrati. I slottsavtalet vill Sverigedemokraterna och regeringen utreda under vilka förutsättningar befintliga permanenta uppehållstillstånd ska kunna omvandlas. Vi är ju en demokrati i Sverige. Jag förstår att Sverigedemokraterna har lite problem med det. Men det finns ju grundläggande rättsprinciper. Exempelvis att rättsbeslut ska gälla. Alltså att vi har en positiv rättskraft innebär som huvudregel att en myndighet inte tar tillbaka gynnande förvaltningsbeslut och så vidare. Och det här handlar om väldigt många människor som har flytt för sina liv, fått skyddsstatus, beviljats permanent uppehållstillstånd och är här idag, precis som oss här inne, som alla andra. Men de riskerar nu utvisning. Vilka är det som ska utvisas och hur ska det gå till? Jag hörde också, innan ledamoten får chans att svara här, så hörde jag också ledamoten säga gör din plikt och kräv din rätt. Det här handlar om människor som precis har gjort all rätt och allt i sin makt och fått permanent uppehållstillstånd. Så det gäller ju inte det här med att göra din plikt, kräv din rätt. Det gäller ju en demokrati, men det vill ju Sverigedemokraterna uppenbarligen nedmontera här. Svara gärna på vilka är det som ska utvisas och hur ska det gå till. Tack så mycket. Tack. Ann-Kristin från Mutterstedt, Sverigedemokraterna. Varsågod. Tack så mycket, fru talman. Ja, nu är det ju så att det är ju faktiskt ingen mänsklig rättighet på något sätt att få bo i Sverige. För att vara fullgod medborgare i Sverige så bör man göra sin plikt först och kräva sin rätt efter det. Och man bör bidra till Sverige på ett positivt sätt. Det är klart att för Vänsterpartiets del så är ju ingenting problematiskt egentligen vad gäller till exempel ekonomin heller. Där Vänsterpartiet alltid har en enkel lösning och det är att höja skatten. Så kan man leka vidare med skattebetalarnas pengar. Och det är klart att någon ska ju betala det här kalaset. Någon ska betala att för vi faktiskt har människor i Sverige som begår brott. Vilka ska utvisas? Ja, naturligtvis ska ju de utvisas. Det är ingen hemlighet att vi tycker. Grova brottslingar som gör andra människor väldigt, väldigt illa eller mördar dem. Till exempel. Då tycker inte
då tycker inte jag och inte vi som parti att man är fullgod medborgare helt enkelt om man gör Sverige och Sveriges befolkning så illa. Tack. Tack. Slutreplik, Tony Haddou, Vänsterpartiet. Varsågod. Jag vet inte om den djupa rasismen har förvrängt all kunskap hos Sverigedemokraterna eller om de ens uppfattade om rättsstatens principer och demokrati. Det gör mig väldigt chockad, för här får vi ju faktiskt svaret på att man vill rucka på rättsstatens principer och göra Sverige till en mindre demokrati och det vi känner till. Man vill låsa fast en grupp i permanent otrygghet. Man sätter skräck i en väldigt stor del av landets befolkning. Och Sverigedemokraterna, de har ju den här invandring- och kriminalitetstouretten. De kan inte prata utan att hålla det synonymt. Men det här handlar ju om 300 000 människor som riskerar att drabbas av det här förslaget. Ni sätter en skräck och oro i en så stor del av landets befolkning. Och det tror jag är utan tvekan under åren i riksdagen jag har varit det mest oansvarigaste och oanständigaste jag har varit med om. Att man säger att de med permanent uppehållstillstånd, de ska inte vara här. Det är helt vansinnigt. Och att man gör det på ett sätt som ruckar rättsstatens principer, som gör Sverige till en mindre demokrati. Fru talman, jag skäms över det här. Utan tvekan det oansvarigaste ledarskapet Sverige någonsin haft. Men det behöver kanske inte ledamoten här ta ansvar för hon är i opposition när hon känner för det. Och hon är i regering när hon känner för det. Så kritiken kan ju rinna av, för jag vet inte. Men det kanske ledamoten kan i så fall förtydliga här. Hur ser arbetsfördelningen ut? Du vill smita ifrån ansvar när du får kritik och frågor, men när du känner för dig att stå i en talarstol och slänga ur dig all rasism i världen, då är det helt okej. Berätta gärna om den här arbetsfördelningen inom regeringen och samarbetspartiet. Tack så mycket, fru talman. Tack. Ann-Kristin från Motorsätt Sverigedemokraterna. Varsågod. Tack så mycket, fru talman. Ja, och då har man från ledamotens sida dragit rasistkortet igen. Och det är ganska tröttsamt, det får man säga. Men det är klart, vissa utvecklas här i världen, vissa gör det inte. Och jag kan väl säga att Vänsterpartiet, de står på brottsoffrens sida när de känner för det. Men i många fall så har Vänsterpartiets svans ämnat stå på brott eller på förövarnas sida istället. Och det tycker jag är högst anmärkningsvärt. Kan inte ledamoten förklara för mig och för svenska folket varför man så gärna vill att grova brottslingar ska finnas ute i vårt samhälle här i Sverige? Varför vill man inte utvisa dem härifrån? Tack.